Hej allesammans och välkomna tillbaka till fortsättningen på min adventskalenderserie här på YouTube. Idag ska vi öppna inget mindre än NYX Gimme Superstars. Och den här är så fin, den måste vara en av de finaste kalendrarna som NYX någonsin har gjort. Och den här brukar vara bara hudvård, tänkte jag säga, nej det var precis inte det jag menar. Den här brukar vara bara smink, vilket gör mig väldigt, väldigt glad. Det brukar vara en rolig mix. Så vi ska se vad NYX har hittat på idag. Den här videon, nej gud, det går bra nu. Klockan är sent. Den här kalendern finns redan att köpa. Så jag lämnar en reklamlänk här nere som ni kan använda om det är så att ni är sugna på att handla den här kalendern. Och om ni inte är det, fortsätt att kika på mina kalendrar. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och så hoppar vi in i dagens NYX Advent Calendar. 24 luckor är i den här. Lucka nummer 1. Åh, jag älskar när det är så här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Alltså det är så bra. Det är så smidigt. Så det kommer vara så mycket lättare för mig att hitta. Lucka nummer 1. Där har vi ett buttergloss. Och butterglossen är superhärliga. Det är en superhärlig gläppglansformula i färgen pralin har vi fått den här. Det brukar vara väldigt mycket läppprodukter i den här, men det här är verkligen, det kan jag säga redan nu, en bra nybörjarkalender. Eller om man inte har så mycket smink och vill ha liksom mer att välja mellan, för det brukar vara en bra mix. Vi får hoppas att det är det även i år. Ett butterglass i färgen pralin. De här är typ mellanpigmenterade, så de har definitivt färg, men inte en läppstiftsfärg, att de är fulltäckande liksom. Butter lip gloss i pralin. Åh, det är också helt papp i den här, så det betyder att det inte är någon plast i den. Kanske är det lilla. I lucka nummer 2, vi har fått ett pressed pigment i Utopia Soft Pink, som jag är helt övertygad om att man kan använda både som rouge och som ögonskugga. Så himla fin, verkligen en soft pink. Det är ju det som det står att den är. Det står att den inte är gjord för ögonen, för att det är ett pigment. Men I will bet you that you can use it on your eyes. Gud vad spännande! Lucka nummer 3. Där har vi fått, oj! Deras HD Photogenic Eyeshadow Base. Det här är alltså en ögonskuggsbas. Jag vet inte hur många gram är det i den här. It doesn't say. Jo då, 4,7 ml. Det är ganska mycket för en ögonskuggsbas. Jag skulle se om vi hade någon annan i liknande format här, men om vi säger nej, det var klippgloss. Om vi tar en sån här ögonskuggsbas, den här är det 15 ml i, så typ en tredjedel, och ögonskuggsbasen går man ju inte igenom jättefort. Kul med ögonskuggsbas. Det blir ju en sån här grej som typ alla kan använda. I lucka nummer 4 så är det en, oj. Här tappar vi inte grejer idag, här tappar vi hela kalendrarna. I nästa så är det Born to Glow Liquid Illuminator. Det här är också en bra produkt som typ alla kan använda. Även om du är mörkare i hudtonen så behöver du inte använda den som en highlighter på kindbenen, utan blanda i din foundation och så om du vill ha den ljusare eller mer pearly och så. Super nice. Mycket bättre förpackning än vad det har varit tidigare. Det här ser ju väldigt smidigt ut att bara kunna få ut lite. I like it. Jag gillar den här typen av storlek på produkter. Jag tycker att det är så härligt. Hittills riktigt bra, det var nummer 4 ja. Hittills riktigt bra NYX. I lucka nummer 5. Men gud, stå stilla. Men det här är NYX Soft Matte Lip Cream i färgen Leon. De här är, går på som ett läppglans i formulan, men de är matta och sitter typ som ett vanligt läppstift. Inte alltså helt bulletproof, men betydligt bättre än typ ett glans. Och det är matt och de är inte jätteuttorkande eller typ så här jobbiga att ta på sig. Så den formulan är härlig. Väldigt brun färg. Lucka nummer 6. Där har vi någonting shimmerigt. I lucka nummer 6 så har vi en pressed pigment i Utopia i Rose Gold. Så det är också en ögonskugga, fast ett pressed pigment får vi kalla det då. Som ser skitfin ut. Den här ihop skulle ju vara så himla fina. Det är ju såklart att det är tänkt så. Kan använda både som en highlighter på en lite mörkare hudton än mig. Eller som en ögonskugga. Which I really like. Super pretty, NYX Professional Makeup coming through. Vi har another lip gloss. Det här är buttergloss i färgen Cinnamon Roll. Hittills, har ni tänkt på det, vi är väldigt bruna hittills. Och det är väl trevligt. Det är samma sak där, i en annan färg, bara buttergloset. Det var lucka nummer 7. Jag känner att den här videon kommer bli mycket kortare, men det är så bra när de ligger i ordning så här, jag slipper att leta.
Här har vi ett till pressed pigment och det är i färgen brown shimmer. Och vet ni vad den ser ut som? Den ser ut som blue brown pigment ifrån MAC. Den är blå och brun skimmerig. Åh, så den blir nästan lite grön. Jag gillar den verkligen. Återigen här, den här kommer passa de här två superbra, superfina färger hittills. Verkligen. Vi hoppar ner en rad. I lucka nummer 9 så har vi återigen en buttergloss i Fortune Cookie. Den här har jag använt jättemycket. Det är ett jättefint ljust beige färg som verkligen kompletterar min hudton, typ på en mörkare läppen och så. Så himla fint. I love it. Nu får det gärna räcka med buttergloss. För att nu har vi fått 3 på 9 luckor, om jag säger. I lucka nummer 10. Och nej, de gör så här i år igen. Alltså det är väl bra och samtidigt inte bra. De gör någonting för alla hudtoner. Alltså jag kan tänka mig att de här 3 buttergloss, ser ni någonting här? Vänta, om jag gör så här. Det är liksom mörk, lite ljusare. Och det gör de också med Born to Glow Illuminatorn. Alltså kan jag använda den här så kommer jag inte kunna använda den här. Och kan jag använda den här så kan jag, alltså så. Även om man kan, alltså man kan. För att jag kan ju använda den här på andra sätt. Men jag tror att det kanske finns andra produkter som NYX har i sitt sortiment. Som är mer universal i färgerna istället. Translucent powders, de har säkerligen typ så här highlight duos. Eller jag vet inte, mascara, ögonskuggor, glitter, glitter glue. Alltså det finns massor i NYX range som har ett väldigt stort sortiment. Pigment, de kan skicka med deras krämprodukter, alltså massor av sånt. We don't need this every year. Med det sagt, har man inte haft den här kalendern innan så är det här fortfarande bra. Men det är någonting som jag kan reflektera över efter att ha använt de här i några år nu. Sen har vi fått en soft matte lip cream i samma tema, allihopa är bruna i Abu Dhabi. Hittills så är alla en ton utav brunt, säkert jättefina. Abu Dhabi gillar jag jättemycket. Men, if you don't like brown, you're not gonna like this. Oh, my lord, okej, okay, allt är förlåtet. Det här är Utopia Gold och det här står som eyeshadow. Då är nog, eftersom de här står pressed pigment på, jag vet inte. Jag antar att de måste skriva så för att i USA så får de inte stina och sådär. Men den här, jag vill peta den här, jag vill ha den här i mitt ansikte. Den hade passat så bra till den här looken. Oh lord. Okej, okay, jag skulle kunna köpa den här kalendern bara för den skuggan. I will keep that. I lucka nummer 13 så har vi fått ett rött soft matte lip cream. Och det är i färgen Monte Carlo. It's nice. Någonting annat än brunt, det gillar vi. I lucka nummer 14 så har vi fått deras pore filler primer. Det är alltså en utjämnande primer. Som slätar ut huden, gör den mer perfekt. Superbra om man är oljig, för det håller gärna oljorna borta. Eller har mycket problem med porer. Jag gillar storlekarna och jag gillar förpackningarna. Så det är ingen jättedyr kalender det här. Så it's fine. Sedan har vi, precis som jag önskade innan, ett HD finishing powder. Och det här är då det translucent, så det här är powder. Det här är ju typ den perfekta storleken att ha i din handväska. My god, alltså det är så mycket av de här grejerna som jag skulle kunna tänka mig ha kvar. Bara för att kunna ha med mig när jag reser eller är någonstans på väg. I like it, it's nice. 16. I 16 så har vi en soft matte lip cream igen. Och det här är Budapest. Den har jag använt tidigare, den tycker jag jättemycket om. Det är typ som en mörk berry, men inte en mörk mörk berry. Superfin färg. Så vi har alltså fått 4 stycken soft matte lip creams, 3 lipgloss. Det är ganska okej. Okay. Jag vet att det är de 2 formlerna som är mest omtyckta ifrån NYX, så jag förstår att man skickar i det. Men jag vill ha något annat, vi har ett till lipgloss. Buttergloss i Tiramisu, det är också en av mina favoriter, för jag gillar ju gärna de här lite mer dusty pink, mauve, den typen av färg. Och den här är superfin. Lucka nummer 18, åh ja, de här är jättebra, jag är jätteglad att vi fick en sån här. Det här är lipoilen, det här är i färgen Sheer. Och den är typ lite rosa om jag inte missminner mig. Lipoilsen är så bra, alltså så bra. De är mer återfuktande och ger, åh förlåt, en annan typ av glans på läpparna. Lite lättare, lite kladdiga, precis som ett glans är, men mycket tunnare på läpparna. Älskar lipboilsen. Jätteglad att vi fick en sån också. Det har vi fått 10 år också. 19. Oh, oh my god, här har vi fått en till. Det här är Purple Shimmer, Utopia Purple Shimmer. Den här är så fin. Den är typ lite lila blå.
Oh my lord. Så fint kurerade färger hittills. Jag hade gärna sett en till matt skugga. Så vi kan göra något riktigt fint. Ficka nummer 20. Där har vi ett buttergloss till i färgen Butterscotch. Superfin också. Very many lip glosses. We're gonna be hella glossy this year. Sen har vi ett soft matte lip cream i Stockholm. Också väldigt populär, vet jag. Jag vet inte vad mer jag ska säga om dem. Vi dundrar bara förbi dem. Färgerna är jättefina säkerligen. Men det är också så här. Jag vet att det är en bra mix. Och det är jättebra om man inte riktigt vet vad man kan tycka om. Och storlekarna är bra. De är generösa också, kan jag säga. För att en sån här kommer att hålla dig länge. Men ja, still. 22. Jag älskar att de ligger i ordning, det gör mig så glad. Åh ja! If you wish you shall receive. Alltså här är en mörk. Den här heter Dark Purple. Kolla ut den här. Tillsammans med den här. Eller med den här guldiga. Eller med den här första vi fick. Oh my god. De här måste jag nog nästan spara. Ska vi göra kanske en Instagram tutorial med de här, eller riktigt fint kurerade skuggor. I lucka 23 så har vi ett till soft matte lip cream i färgen Copenhagen. Väldigt mörk. Och i den sista luckan, som är lucka nummer 24, så är det ett sista buttergloss i färgen Brownie Drip. Så många gloss. Man måste ju gilla den här två formulan. Alltså det här är då glossen som man har fått, om ni vill se dem bredvid varandra, så är det här alltså glossen. Ganska bra skillnad från ljus till mörkt och lite rosa. Men kanske ganska rimligt ändå för gloss, får man väl ändå säga. Och sen är det då, nu släpper jag iväg en läppolja, skit i det. Det här är då färgerna på lip cream, sen lite mer varierat. Lite rosa, lite rött, lite brunt, lite mörkt. Generellt en bra kalender. Jag hade önskat en full size på sista. Kanske en palett, kanske en... jag vet inte, en ansiktspalett, en ögonskuggspalett, en full size mascara, någonting. Men det är en otroligt bra kalender för priset, tycker jag. Och den är identisk, det gick väldigt fort för mig att öppna den, för att den är identisk med tidigare år, förutom färgerna på ögonskuggorna, som är helt fenomenalt fina. Om ni vill se en look där jag behåller de här, så gör jag det. Då gör jag det på Instagram, tänker jag. Men ja, generellt en bra kalender. Vad tyckte ni om den här? Är det någonting som ni skulle bli glada av att få? Ledsna? Besvikna? Berätta för mig. Jag tycker i alla fall att den är jättefin. Och för att vara en kalender med 24 luckor smink, så tycker jag att det är bra kurerat. Det går inte att jämföra sminkkalendrar med hudvårdskalendrar etc. För att det är otroligt svårt. Alltså hudvården går det ändå igenom. Sminket är en engångskost, eller köp oftast, förutom sånt som du då går igenom oftare, du vet. Mascaror och så. Så jag tycker att det är en bra kalender. Jag är jättenöjd att jag köpt den här. Den finns att köpa här nere om ni är sugna. Glöm inte bort att använda mina reklamlänkar. Prenumerera jättegärna om ni inte redan gör det. Och tack så jättemycket för att du tittat på min kanal. Ha det så bra nu. Hejdå!